oftast är det ju en påminnelse också, att det står att det här kommer gå till inkasso om inte du betalar. Det är ofta samma, det är den här stressen som man ofta försöker få som bedragare, både mot privatpersoner och företagare. Även när man ringer så säger man att vi ringer från banken och just nu så pågår det ett bedrägeriförsök mot dig. Du måste fort logga in på din bank-ID, att man vill skapa den här känslan att nu är det bråttom. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.